Hej och välkomna tillbaka. Dagens film är i samarbete med mikrofiber.se. De har varit så vänliga och sponsrar mig med produkter som ska göra rent mina vinterfälgar till S80. Nu ska vi bara gå ut och göra arbetet och se om produkterna funkar. Häng med, det här kommer bli kul att testa lite nya saker igen. Vi kan väl börja med att kika över hur fälgarna ser ut och då kollar vi på vilka medel vi ska använda. Ja, men fälgarna på utsidan, ja, men de är väl rätt okej. Det ligger fastbränt ut efter kanterna här och relativt nya hackapelita dubbdäck. Det ska bli kul att se hur de funkar i vinter. Men som sagt var, vi ska försöka få rent dem. De här har ju legat på ett däckhotell, gissar jag. Ser ju, det finns ju mycket som helst fastbränt. Och även insidan är ju allt annat än fräscht. De medel jag hade tänkt använda, det är ju först den här Wheels från mikrofiber. Ja, alla medel är från mikrofiber. Vad kan man säga? Alla medel är gjorda i Sverige. Det är ju bra. Det är riktigt nice. Vi ska börja i alla fall och lägga på Wheels. Det är en fälgrent medel. Du kan späda ut den 1-4 upp till 1-10. Jag tänker att vi kör 1-4. En asfaltslösare eller en degreaser. Jag gissar på att det mesta som är här på är faktiskt tjära och skit. Så den behöver vi kanske gå på också. Vi lägger på en Iron X flygrådsborttagare. Se om vi får någon reaktion på den. Eventuellt alkaliskt för själva däcksidan. Och sen så avslutar vi med Swift. Det är en keramisk quick coat. Ja, men då lägger vi väl på Wheels. 1-4 har spättat eller blandat den. Vid extrem smuts, stod det på förpackningen, så kan du lägga på det utan att blanda ut också. Men det här känns väl som det... Det här känns inte extremt smutsigt. Ta lite på framsidan också. Det har ju en frän lukt, men det tycker jag tyder på att det skulle vara bra. Det får väl stå och verka en liten stund och så spolar vi av det med högtrycken sen. Ja, nu har det gått typ 5 minuter och det börjar vara dags att spola av. Alltså, man ser ju här att någonting har ju börjat släppa. Då kör vi! Ja, men det där var väl ett resultat man inte kan klaga på. Det låter ju skitbra. Nu vänder vi på fälgen och tar insidan också. Ja, men det där var väl ett riktigt schysst resultat. Det där är ju AU. Det är ärgat. Det där svarta, det måste vi ta med kärlösare. Nej, men än så länge då en tumme upp för Wheels. Riktigt, riktigt imponerad. Vi har faktiskt inte gjort någonting med och bearbeta skiten. Vi har ju bara sprayat på och spolat av. Riktigt grymt. Ja, men jag känner väl nu då att vad vi behöver göra är att få fälgen torr igen innan vi lägger på kärlösaren och se om vi får bort resten av skiten. Så jag buffar väl av fälgen lite grann och så vi lägger på degreasen. Ja, det har vi en massa svart gegga. Lägger på lite där bara. Fem minuter stod det på den flaskan. Så vi... Ja, jag ser ju faktiskt redan hur det börjar rinna av.
Ja, vi låter den stå sina 5 minuter så tar vi insidan efter det. Vi går på med lite pensel nu då. Alltså det ligger lite gröna kulor här i. Jag har aldrig sett det förut. Så, de gör ju säkert någonting, så vet ni vad de är till för så kommentera det gärna här nedan. Då ställer jag mig lite från andra sidan så kan jag ta. Jag missar från andra hållet. Ja, men jag tror vi spolar av det där. Vad tycker ni? Lite skit har vi fått kvar här. Men det kanske är flygrostfläckar, vad vet jag. Ja, jag tänker att jag gör väl samma behandling på insidan också, så ser vi hur det blir efter det. Vi går över med degreasen här på insidan. Var rädd om vikterna så att inte de lossar för dig. Jag undviker faktiskt att spraya på dem helt och hållet. 5 minuter, eller 2 till 5 minuter. Fungerar både på torr och våt yta. Men jag tänker en torr yta är bättre. Det får väl verka lite grann då innan jag går på med pansan. Då borstar vi av då. Det här får jag faktiskt inte bort. Men det är som sagt var, det är inte säkert att det är den typen av skit. Men då så, då kör vi. Längre än så kommer jag inte med det här. Jag tror vi tar flygrost på det här. Iron X. Flygrostlösare. Spraya på ytan, låt verka 5-20 minuter. Ju kallare ytan är, desto längre bör det verka. Spraya Iron X på torr yta för att ge produkten bättre kontakt med smutsen. Ja, men då buffar vi av däcket igen då. Eller däcket, nu är det där igen. Vi buffar av hjulet igen. Då tar vi den. Det luktar ju starkt i alla fall. Då tar vi insidan här. Det ser ju ut som jag får reaktion på allt det jag inte fick bort innan. Ja, vi tittar väl till om några minuter igen då. 5-20 och det är rätt kallt ute så att det får väl stå en liten stund. Jag har ju lite svårt för att hålla mig så vi går på lite med penseln här. Och hjälper det lite grann på traven.
får det stå en stund till. Ja, men medan vi väntar på det där då, så går vi och blandar till lite alkalisk avfettning. 1-10 eller 1-50. Ja, jag tänker att vi kör väl någonstans på 1-10. Lägger på det alkaliska bara på däcksidorna. Nej, men sådär. Nu spolar vi av då. Men innan vi slutar så ska vi schamponera fälgen också, och det gör vi med Sapphire Shampoo. Så där kanske. Så, och så kör vi med en sån här fälgtvättborsta. Sån här har jag alltid velat ha. Och nu har jag fått den. Det här var grymt. Det blev ju en sjuk avrinning bara på schampot. Det här schampot, det kan du faktiskt sätta i formen också och applicera den vägen. Men det står ju här, den ger även en hydrofobisk, ja, du skapar en vattenavrinning på den helt enkelt. Vilket syns redan nu. Nu ska vi bara torka av fälgen och sen så ska vi lägga på den här keramiska coaten på den, quick coat. Ja, men då har vi bara quick coaten kvar då. Vi sprayar på den och så torkar vi av den med den här rosa fina duken som jag fick från mikrofiber också. En panel i taget, men jag tänker att jag hinner med allihopa. Tar vi lite på insidan också. Ja, men då så. Då var ju det här färdigt. Och nu vet ju jag också att det kanske inte är sån här quick coat du ska använda för att försegla fälgarna. Det är ingen riktig försegling för 700-800 kronor eller vad det nu kan kosta en sån här liten mikroburk. Ja, kanske 300-400 kronor. Resultatet då, i övrigt? Här har vi resultatet. Och produkterna jag använde. Jag tycker faktiskt de blev som nya. Vi får se här nu när vi kan gå. Kan zooma in lite till. Eller vad tycker ni själva? Jädrans fina blev fälgarna. Ja, men visst blev de jädrans fina fälgarna. Som nya. Men vi ska prata lite om produkter också. Det första medlet vi använde, det var ju det här Wheels. Jag spädde ut det 1-4. Du kan ta det till 1-10 och är det riktigt skitigt så kör du det direkt.
189 kronor liten, 18 spänn, eller ja, 19 kronor om du spär ut det till det svagaste. Det här är prisvärt, det här är skitbra. Efter det då så hade vi på en avfettning, en degreaser. 99 spänn liten. Det var inte så mycket sånt på. Fälgrengöringsmedel tog ju det mesta, så det här blir väl att vi får testa lite längre fram när det kommer salt på vägen. Sen la vi på en flygrosportagare. Den gick åt rätt mycket medel. Jag sitter och tittar på min fusklapp. 149 kronor för en halv liter. 298 kronor liten. Ja. Kostade så smakade det. Eller smakade så kostade det. Sen la vi på shampoo. Sapphire shampoo. Hydrophobic. Ytade. Alltså, den blev ju nästan behandlad ytan efter man hade schamponerat fälgen i det här fallet. Det här ska ju bli jättekul att lägga på bilen och se vilken avringning man får på den. Priset för schampot, 199 kronor liter. Sen la jag på en sån här keramisk quick coat. Kostar den då? 239 kronor och så lite priset 478. Men jag tycker resultatet talar för sig själv. Jag fick jäkligt fina fälgar när jag la på det här det sista. Det här var ju grejer. Jag tittar på min fusklapp. 179 spänn för att tvätta hjulen med. Mikrofiber. Den här var snäll. Den var fin. Jag kom åt det mesta. Den här tycker jag jättemycket om. En favorit. När Per själv får välja. Nej, den här är riktigt, riktigt bra. Den gjorde ju nästan hela jobbet, om man ska vara helt ärlig. Det var ju bara lite småskit kvar efter det där. Men vi får väl avsluta den här videon med att tacka mikrofiber.se. Det var grymt kul att få testa era produkter. Vi ska ju faktiskt göra en biltvätt också. Vi har ju mer produkter vi ska testa från mikrofiber. Men det kommer lite längre fram. Men varför inte klicka hem den här Wheels? Det är ju faktiskt dags att sätta på vinterdäcken. Och du vill väl ha rena däck i sommar? Eller till våren när det är dags att sätta på sommardäcken? Så klicka hem den här och gör rent dina sommardäck innan du ställer undan dem för vinterförvaring. Ha det gott där ute, så syns vi snart i en ny video. Hej så länge!